kära vänner, eftersom jag inte kan stå och göra en sallad vid framdörren där det är bra ljus, så var jag tvungen att klippa ihop de här så ni kan se mitt ansikte. Jag tänkte bara visa, för idag ska jag göra ett smakprov. Hanna har är maid of honor för Madisons bridal shower, eller för bröllop. Så vi ska prova att göra en päron gorgonzola sallad. Och det låter ju jättegott, så jag tänkte att jag skulle även ta med er på den här grejen. Så jag tänker ta lite sån här spring mix, som man säger, av två olika slag. Så ska vi snabbt, så Hanna ska göra det här hemma hos sig idag, och jag gör det här hemma hos mig idag. Och sen kommer vi jämföra och se. Att jag alltid ska vattna i munnen när man väl har börjat. Men vänta, ska ni se. Så det här blir liksom en liten lunch då för mig när jag är här hemma. I mitt hemmaliv. Här, krumbla lite gorgonzola. Och det vill man ju verkligen krumbla. Så att man inte får en sån jättestor bit i munnen. Så. Så va? Och sen ska det vara lite pekannötter. Det här paketet är nytt, det är bara som jag sa. Jag tror jag kommer hacka dem för lite. Jag hackar upp dem lite så här in i selleren. Så. Och sen då päron. Och päron är ju ganska, det vill man ju gärna ha saftiga, fina. Ser ni vad tunt jag skivar det? Kan vara väldigt, väldigt gott. Kan man göra lite så här fint och lägga på. Gärna lite röda päron. Kolla. Så. Kan man ju titta så man inte får med någon kärna där. Det kommer jag ju inte göra på partiet. Det ska jag bara visa. Så. Och ja. Så. Champagne och pärondressing. Tar vi lite så här, inte så mycket. Det ska inte vara så mycket dressing. Så. Så bridal shower innebär att då kommer alla tjejerna då som ska gå på bröllopet med jättefina negligéer, lite sådana lyxiga saker som man kanske kan ha på sig på bröllopsnatten eller lite annat kul. Själv har jag köpt ett precis likadant halsband som jag har, och så har jag graverat in M och S. För hennes nya man ska heta Slater. Så i alla fall, men vad tror du om den här salladen? Och så lite rostat bröd på det. Ni får se, jag tänker inte äta sallad framför er eftersom ni vet hur jag äter sallad. Så det här var allt från mig idag, och vi hörs igen. Hej!